Thank you.
Hey. Oh, my God.
Bra läge.
Oh,
Ja, två bilar som är borta och tråkigt är ju att det kan Jörgensson, han står helt still där borta, han kommer inte lös. Backen ska ut i andra sidan. Thank you.
Det blir kanske en kamp mellan dessa två, men här är det nya bra. Ja, det är mycket bra nu. Det verkar som att Lidemy bara har får några meter i alla fall. Ja, det var precis på hela tiden. Ja, det är Mettensen som ligger på tredje och två. Ja, Mettensen ligger på en femte plats och har en på alternativet. Ja, visst. På tredje har vi... Och kommer ut bak. Sitt Holmberg som snurrar. Och då blir det kö och då blir det stopp. Och då blir det ett duell mellan Rine Myrvål och Anita Nilsen. Ja, det blir det, för nu har de ett så stort försprång. Så att det kommer att stå med dem. Nu är det tre varv kvar. Ja, Anita Nilsen kommer. Mm-hmm.
Sen på Tommy Kroklingen, hoppa på fjärde. Ja, Kroklingen vill åka fort, men han har ju jättelång väg att gå upp till Jörgen Pettersson och Lasse Ruud. Ja, visst har han med, men han kör ju fort. Ja, det gör han. Han har ju redan så aldrig.
Och så försvann och glömde han inte på andra sidan. Oh, sorry, I called on me.